Hallå, hallå! Nu kan vi så här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Och ja, jag lägger inte upp så mycket content just nu. Jag antar att ni märker det. Och jag tänkte väl att detta kunde få vara liksom en liten berättelse om varför det är så. Men först kan jag bara säga lite vart vi är och så. Vi är X-Mines nu. Det kanske framgick av att vi är i en stor grotta. Men ja, jag håller på att gräva deep slate till den nya muren. Inte för att jag har slut på deep slate, men för att det är nice att ha ett litet reservoir att ta från. Och det är alltid nice att gräva i X-Mines liksom. Det är avkopplande, det är chill, man kan bara hålla in vänsterklick och chilla på det. Men ja, jag har inte laddat upp så mycket på senaste. Och det jag har laddat upp har varit poddavsnitt till inget om allt. Och jag tänkte att ja, fan, jag får spela in någonting annat än poddavsnitt nu. För annars kommer folk tro att jag håller på att bli en poddkanal. Och det är inte alls min tanke. Det är inte alls min tanke. Utan jag tänker på Lekani videos som en gamingkanal med lite andra inslag då och då. Det sagt, det kommer komma fler poddavsnitt. Jag har ett inspelat och redigerat som kommer nu på söndag. Och jag har dessutom ett antal andra ämnen som jag skulle vilja prata om men som jag inte har spelat in någonting om ännu. Så ja, alltså det blir en del poddavsnitt och så här, jag fattar att det inte är det roligaste att kolla på eller att lyssna på, men jag tycker att det är ganska kul att göra dem. Det är kul att sitta och snacka med kompisar om intressanta ämnen liksom. Men okej, okay, så nog om poddar liksom. Ni är trötta på poddar som det är, jag fattar det, och då kan jag inte bara fortsätta sitta och snacka om dem. Anledningen till att det inte har kommit så mycket vanligt content, gaming content av Let's Play Lekani, CSGO Highest and Funny Moments och Let's Play Minecraft, är för att jag är just nu inne i slutspurten av mitt examensarbete. Så om ni inte vet det, jag går en civilingenjörsutbildning nu. Så det är basically 5 år. Det skulle ha varit 5 år, jag är inne på mitt 6:e år nu på grund av att jag behövt läsa om lite kurser som jag inte klarar och sådär. Men ja, det är en 5-årig utbildning i datateknik. Och i slutet av en sån här civilingenjörsutbildning så gör man, så har man liksom en termin där man inte läser några andra kurser, utan allt man gör är att man utvecklar någonting och forskar kring någonting, så att man leker forskare mer eller mindre. Och i datatekniska termer så blir det ofta att man utvecklar någon typ av mjukvara eller hårdvara och evaluerar den och så här. Så det håller jag på med nu, det har varit den här våren. Och nu är vi inne i slutspurten här va. Och då innebär det att utvecklingen är mer eller mindre klar. Och vi sitter och skriver en vetenskaplig rapport kring detta. Där vi berättar vad vi har gjort, vad vi har lärt oss och vad man kan dra för slutsatser kring arbetet och så här. Och ja, alltså det, jag känner att jag kan inte liksom fortsätta publicera 3-4 videor i veckan på YouTube samtidigt som jag egentligen behöver lägga liksom 110% på skolarbetet. Så därav har det inte blivit mycket avsnitt nu. Och det kommer fortsätta att inte vara mycket avsnitt till ungefär mitten av juni. Då tror jag att hela examensarbetet är klart. Och jag kan återgå till att ha mer fritid helt enkelt. Det sagt så antar jag att sommaren kommer, alltså under sommaren så kommer min fritid bestå mycket av utomhusaktiviteter. Jag vill klättra, jag vill resa, jag vill göra massa såna här korkade saker. Vanlife, jag har ju min
min skåpbil som står och gärna vill ut på äventyr och så här va. Och sen finns ju sommarjobb som jag har, så det, alltså även om det blir mer fritid än vad det är nu, så kommer det inte vara enormt med fritid. Och då kanske man inte vill prioritera datorspelande så mycket. Så ja, det kommer bli mer, tror jag, än vad det har varit hittills. För nu är det basically ett avsnitt per 2 veckor eller ens det. Och det, så vill jag inte att Lekane-video ska vara, utan jag hade gärna sett åtminstone ett avsnitt eller en livestream i veckan. Men det kan också vara så här intressant. Hade ni varit intresserade av att se vloggar från resor och kortare äventyr? För i så fall så är ju det ett sätt att fylla ut med content utan att jag behöver spela dator, right? För resor och kortare äventyr kommer hända i vilket fall liksom. Och då kan man lika gärna vlogga det, och om det, den typen av content är intressant. Så i så fall får ni gärna berätta om det i kommentarerna. Men okej. Okay. Så jag tänker ju att vi kan ju gå bort och kika på muren också och bygga vidare lite på den. För X-Mines är kul i 3 minuter och sen får man vara lite nöjd här. Och kolla, jag har den här också. En iron farm mitt i X-Mines. Så när man än gräver i X-Mines så bara den passivt genererar iron också. Vilket är jävligt nice. Så ja, här står de och odlar utan någonting att odla. Men ja, nu har jag fyllt på med en del deep slate här. Så ja, vi sticker till muren i vildmarken. Så sen sist jag spelade in så har det hänt faktiskt en ganska markant del av muren. Eller så, ja, det där var felformulerat, men ni fattar vad jag menar. Muren börjar verkligen ta form. Så ni kan ju se hur jävla lång den har blivit. Och ja, ha i åtanke att den här muren kommer ju faktiskt vara dubbelt så lång som Nerethia-muren. Och ungefär lika hög som Nerethia-muren. Så jag har försökt leta efter andra survival-murar i Sverige. Och jag har hittills inte hittat någonting som skulle vara större. Så jag, until proven otherwise, så påstår jag att detta kommer bli Minecraft-Sveriges största survival-mur. Och det är ganska cool titel att ha på Lekane, för alltså, svensk Minecraft som är mycket baserad på tidig 90GQ-historia har mycket murar. Alltså, murar har alltid varit en stor del av svensk Minecraft-kultur. Och liksom städer i allmänhet liksom. Att bygga städer. Medan typ i amerikansk Minecraft-kultur har det mer varit att bygga personliga baser. Om ni förstår hur jag tänker. Så ja, just det. Jag kan ju också berätta. Här är ju tanken då att bygga en ingång. Det ser ni. Det är redan en ingång här.
Men tanken är ju att bygga den här ingången så att den ser cool ut med lite torn som går upp och sånt där. Och detta är precis på mitten av den södra längan av muren. Oj, nu missar jag att göra de här två. Jag kan ju också visa lite så att man får en uppfattning av hur lång muren kommer bli. Så det kommer ju vara en kvadratisk mur som sträcker sig. Ja, ni börjar kunna se hörntornet där borta, right? Och det ska också sägas att det är inte bara jag som har byggt på den här muren än så länge, utan Dedu och kanske framförallt Player 16 har byggt väldigt mycket. Så jag har nog byggt mindre än vad 610 har gjort i alla fall. Men ja, den kommer bli jävligt stor. Det är lite svårare att fatta storleken när man har Distant Horizons, för allting ser så jävla nära ut. Man är van vid att saker som är långt bort inte syns i Minecraft. Så då tänker man att saker är nära, men alltså, den är jävligt lång. Här har jag suttit och byggt ner i vattnet. Det är så jävla irriterande att bygga under vattnet, men det känns liksom som att det måste man göra, annars kommer ju muren bara flyta. Det är ju korkat. Och det kommer fortsätta vara mycket vattenbygge bort så här, va. Så det är inte fram emot det, men jag tänker att vi bygger klart den södra väggen innan vi börjar bry oss om det där. Så då är det egentligen bara att bygga upp den här ingången. Jag blev lite carried away och mer eller mindre byggde klart hela grejen off-cam. Men jag tänker, alltså det blir coolt som en timelapse också liksom, vad fan. Ni behöver inte höra alla mina decisions om just små saker. Och kolla om man ser Karlatornet i mitten av gången här. Wow, okej, okay, let's go. men jag gillar det. Jag gillar hur det ser ut just nu. Lite spännande att ha en sån här takgång här. En gång med tak, right? För mycket av muren är öppet. Men jag kolla, det här, visst ser detta coolt ut? Eller är det bara jag? Jag tycker att den faktiskt blev grym alltså. Det finns lite grejer som jag är lite fundersam över. Och det är till exempel, det ser lite tomt ut där.
Och det ser, ja, och där då förstås. Och så ser det lite tomt ut här. Där jag inte har de här klamrarna. Så om ni har förslag på vad man skulle kunna göra i mitten här och på de här platserna, så säg gärna det i kommentarerna. Jag hade gärna hört era förslag. Och ja, sen byggde jag vidare lite på själva muren bara så att porten ska se inramad ut på ett bra sätt. Men alltså, I don't know about you, men det här ser insane ut enligt mig. Med Karlatornet i bakgrunden och så de här två maffiga tornen. Alltså, porten ser liten ut. Porten är inte liten. Porten är stor. Men hela portschablaget är så jävla stort att porten ser liten ut. Eller själva dörren om man säger så. Jep. Jep. Men det är egentligen allt jag har att göra idag. Poängen med detta avsnittet var väl kanske mer att informera om min privata situation än att faktiskt bygga något coolt. Men jag är väldigt glad att vi lyckades bygga något coolt. Så hör av er om vad ni tycker jag ska göra på tornen och i mitten över ingången. Och prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, det tycker jag göra. Hej då!